account. Vad tycker du? Jo, det är bra. Jag bara undrar om du har tänkt jobba något idag. Du, kan du skicka mig de där etiketterna som ligger bakom dig? Ja, tack. Vadå, har du fått fler störiga mejl från huvudkontoret eller? Nej. Jag ska bli befordrad. Aha. Vad blir du då? Jag kommer få jobba på huvudkontoret. Sen så kommer jag få åka på alla de europeiska modeveckorna. Jaha, bara de europeiska? Skojar, det är ju asgrymt. Varför har du inte sagt någonting? Det är skitkul. När börjar du? I juni. Det är ju ganska mysigt här inne. Det är tag alltså. Du, har du hört något från Hammersten? Ah, nej, det är slut. Va? Varför då? Jag vet inte, jag fick ett brev från någon. Å Jens Hammerstens vägnar. Du vet, han ringde inte ens själv. Vilken jävla fake. Mm. Men du är ju sångare. Du behöver inte direkt kunna se för att slå igenom stort. Kolla bara på Ray Charles eller Stevie Wonder eller Yosun Odor. Var det Yosun Odor? Yosun Odor. Han som sjunger om där Seven Seconds Away. Han är inte blind. Är han inte? Nej. Du, vi tänkte sticka ut ikväll. Om du vill hänga med. Jag är fast här inne. Mina föräldrar kan inte hantera det heller. Du vet, de har skaffat mig en assistent som ska hjälpa mitt vardagsliv. Men vadå för jävla vardagsliv? Jag har inget liv. Jo, det är klart du har ett liv. Kom igen, Sebbe. Följ med ut ikväll. Jag ser till så att du är okej. Okay. Brudar alltså. Varför måste de vara så känslosamma hela tiden? Alltid så jävla mycket drama. Sebbe. Va? Va? Du är väldigt trött på den här skiten. Vad är det med skiten? Jag vet inte, jag orkar inte. Jag drar hem. Jag känner att... Vem som ska hem? Ja. Sebbe, tydligen. Men vad fan? Du, kom igen. Hey. Du har verkligen inte varit där själv den sista tiden. Är du okej? Okay? Ta det lugnt. Var inte så känslosam. Det är alltid så jävla mycket drama.